Tallkrogen är en kurs- och lägergård som finns i Björklinge, 2 mil norr om Uppsala. Tallkrogen ägs och drivs av den ideella föreningen FEB-gården och vi tillhör FEB. Vår målgrupp är människor, barn, unga, vuxna med intellektuell funktionsnedsättning. Och vårt syfte och mål är att vara där roliga i livet, guldkanten i våra gästers tillvaro. Och vi arrangerar verksamhet under hela året. Ja, jag tycker om att umgås och det tillsammans med mina gamla bekanta. Så som jag har haft för folk. I somras var jag här på en lägerdag och sola och bada och läste och bara hade jäkligt skönt. Det var roliga aktiviteter varje dag som personalen här hittar på. Vi arrangerar mängder av rekreationsveckor varje år. Utöver det så arrangerar vi mängder av aktivitetsdagar för barn, unga och vuxna med olika innehåll för alla åldrar. Idag har vi haft en kille som heter Adam här och spelat och sjungit. Vi har dansat och sjungit. Det är fantastiskt att se den målgruppen som jag jobbar med komma hit och känna sig trygga med vad som finns här. Det är igenkänningsbart, vilket kan vara väldigt svårt när man ska åka till nya ställen. Och då känns det som en trygghet att åka till Tallkrogen. Gården och dess utemiljö har genom åren anpassats väldigt. Idag kan man komma till gården och vara aktiv och ha spännande dagar oavsett nivå av funktionsnedsättning. Det finns många spännande platser utomhus att vara vid och vilja stanna kvar vid. Jag är så enormt tacksam att vi får möjlighet att komma till Tallkrogen. Här finns någonting för alla våra elever. Vi bara njuter och bara får vara och uppleva saker som passar alla våra elever med olika behov på olika sätt. Ett unikt tillfälle att se eleverna utifrån andra perspektiv än de vi kan erbjuda i skolan. En återkommande feedback som vi får från många av våra gäster är att Tallkrogen är en lugn och skön plats att vara på. Att man trivs i naturen här och kan känna lugn och ro. För vissa av våra gäster är våra sovrum och hygienutrymmen i sovlängan, annexet som vi kallar det, alldeles för små, föråldrade och otillgängliga. Till exempel måste personer med större rörelsehinder ta emot onödigt mycket extra hjälp som de normalt sett annars inte skulle behöva ta emot. Det är även svårt att ta med sig hjälpmedel och få plats med sådana. Om annexen blir ombyggt så kan man vara här flera dagar om året. Fler får plats, eller rullstolar får plats. Och lite större toaletter och lite sådär. Om jag ska sova i ett av de rummen behöver jag backa in i rummet. Men man kan inte snurra elrullen runt i rummet. Idag som det ser ut nu. För att vi i föreningen inte ska behöva utestänga vissa människor i vår målgrupp, tänker särskilt på dem med stora rörelsenedsättningar, så är det en förutsättning att vi i framtiden kan erbjuda bättre anpassade lokaler även för dem. Som det är nu så är det jättesvårt för vissa att stanna kvar och övernatta på gården. Jag hoppas att Tallkrogen får den stöttning som den behöver för att fortsätta hålla igång den här verksamheten och att hitta på nya saker och lösningar så att det kommer funka ännu bättre i det fortsatta livet. Jag längtar faktiskt lägre. Det är det samma här.